Tjenare YouTube! Nu vet du vad jag kom på nu, Hampus? Vet du vad jag kom på nu? Vet du vad jag kom på nu att jag kan göra, Hampus? Jag har ju ditt nummer här också. Ja, det är sant, jag har Hampus nummer. Det är sant. Det var Isak som kom med det, så skyll på honom. Nej, jag bara ska skönta. Ska vi lägga ut den här så länge? Ah, fuck. Johan, det glömmer jag säga. Idag, det här blir andra uppladdningen i Viggo testar mat. Jag ska testa korvstroganoff. Så, vi kör. Det här var gott. Och by the way, här ska vi... Den ska jag ta snart. Efter jag ätit. Men hörni. Nu idag tänkte jag att vi skulle prata lite om förutom att jag skulle göra den här. Ni kanske känner igen den resten. Jag äter vikultestar pyttepanna plus gör nej, vikultestar Korstanov plus berättar hur han filmar numera. Eller nej, det heter bara vikultestar pyttepanna. Men jag kommer att berätta för er nu. Jag har kommit på, Hampus, att om jag använder den här micken istället som finns på min DS ska jag vlogga och jag kan och ni kan höra vad jag säger, för mina andra kan inte höra vad jag säger för min mic är fucking fucked up, jag vet. Men by the way, nu fortsätter vi. Out, fuck, jag skulle bita mig själv i, eller jag skulle bita den här, i den här, fuck vad ont det gör. Men uff, alltså det var hett. Alltså det var hettare den här, men jäklar. Den var god. Som sagt, jag råder inget till att börja snusa. Det är inget bra. Men jag hoppas att ni hittar en hobby. Hittar inte min hobby, snusbesatt. Hittar inte den hobbyn. Sen hörde allihopa, jag vill bara säga att jag är inte ett fan av Anders Dunemina, men jag gillar honom. Jag är ett fan av honom, men jag avgudar inte honom. Jag vill bara använda den där grejen. Eller jag vill bara använda den. Hörrni, i alla fall, då tänkte jag så här att vi skulle, ja, jag ska faktiskt gå och ta lite mer mat.
Så vi ses om en stund. I'll be back. Jag ska trycka ner den här på placer. Och jag ska köpa den i röven av. Jag ska köpa den som ingen annan har. Förresten, by the way, idag så tänkte, först så tänkte jag faktiskt göra en sån här om TV, en video. Men den kom ju aldrig upp igår, så jag tänkte så här, vad fan ska jag göra då? Kolla, för jag tror att internet fuckade ur, så den kom aldrig upp. Men då tänkte jag, shit, vad fuck ska jag göra? Så jag tänkte att då får ni den videon idag, plus den här, när jag testar den här. Sen kommer jag även skapa en ny spellista som heter Viggo. Som heter Viggo, eller som heter Om TV. Sen snart ska komma upp en kille sketch. Så, jag ska äta upp det här, men först vill jag bara ta en prilla. Hörrni, vi ses snart. Schabau på era små framskärtar. Hej då!